Temat idag är andlig klarsyn. Jag bjuder in er till synundersökning. Men inte bara till synundersökning, utan också till språklektion. Vi läser från Matteus 7. Det är avslutningen på bergspredikan. På den dagen ska många säga till mig: Herre, Herre, har vi inte profeterat i ditt namn och drivit ut demoner i ditt namn och gjort många underverk i ditt namn? Då ska jag säga dem: som det är, jag känner er inte. Försvinn härifrån, ni ondskans hantlangare. Den som hör dessa mina ord och handlar efter dem är som en klok man som byggde sitt hus på berggrund. Regnet öste ner, floden kom, vindarna blåste och kastade sig mot huset. Men det rasade inte, eftersom det var byggt på berggrund. Och den som hör dessa mina ord men inte handlar efter dem är som en dåre som byggde sitt hus på sand. Regnet öste ner, floden kom, vindarna blåste och störtade sig mot hans hus. Och det rasade, och raset blev stort. När Jesus hade avslutat detta tal var folket överväldigat av hans undervisning, för han undervisade med makt och inte som deras skriftlärda. Helige Ande, du känner vår blick. Du känner våra perspektiv. Och jag ber dig att du ska vandra in i vårt inre idag. Och låta oss få belysning, inte bara på utsidan av våra liv, utan på insidan. Jag var med på ett karismatiskt möte. Inte bara en gång har jag varit det, utan rätt många gånger har jag varit på karismatisk konferens. Jag gick fram för förbön och jag föll handlöst i golvet. Och det var en fascinerande upplevelse, för jag upplevde Guds närvaro mycket påtagligt. Så kom jag till min andlige vägledare som har betytt väldigt mycket för mig. Och så berättar jag det här. För jag tror det är viktigt att vi bearbetar sånt vi är med om. Inte minst andligt sett. Och så säger han: Anders, lägg inte så stor vikt vid det där. För jag vet, genom det där ville Gud säga någonting åt dig. På insidan i ditt liv, inte på utsidan. Vi är många gånger fokuserade på det som händer på utsidan i våra liv. Men Gud, han är intresserad vad som händer på insidan i våra liv. Och det är ju där texten börjar. Många kommer och berättar vad som har hänt på utsidan i deras liv. Vi har profeterat, vi har gjort underverk. Oj, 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 vad det har hänt saker. Och vi har försökt fått andra att göra det också. Men Jesus säger: jag har aldrig känt er. Det är oerhört allvarlig text. Den är överraskande. För vi tror ju ofta att det är det där på utsidan som är viktigt. Och vi ska se att den här texten, den är avslutning på bergspredikan. Hur börjar bergspredikan? Han gick upp på berget, han satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Och så kan man översätta: och detta var vad han brukade undervisa. Alltså, bergspredikan är skriven för att återge något som Jesus återkom till i sin undervisning. Alltså, han sa det inte bara en gång, utan han återkom till samma sak.
Och så kommer det. Saliga ni som är fattiga i anden, till er hör himmelriket till. På grekiska skriver Matteus Makarios, och man har funderat över vilket ord kan Jesus ha använt. Baruch är det mest naturliga ordet. Välsignad är den som är fattig i anden. Och Matteus, vi vet inte vilket ord Jesus använde där heller. Men Matteus, när han skriver på grekiska, han använder det starka ordet för fattig. Som vi skulle kunna översätta totalt utblottad. Och så använder han det judiska sättet att beskriva Guds närvaro. Inte att tala direkt. Inte att säga Guds rike, utan han säger himmelriket. Alltså platsen där Gud är, Guds närvaro. Välsignad är den som är totalt utarmad i sin ande. Den hör Guds gemenskapen till. Detta var vad han brukade undervisa. Och när han drar ihop predikan i kapitel 7, så hänvisar han alltså. Den är en klok man som bygger efter de ord som han har hört från mig. Vilket evangelium för dig och mig. Som kan känna att oj, vad tomt det är på insidan ibland. Och som ibland faller i det där diket. Att vi lyfter fram vad som har hänt på utsidan istället för att tänka på vad som finns på insidan. Nu ska jag få en bild där uppe. Där. Nu ska vi se om jag kan hålla still här. Där har ni templets hälsocentral. Det där är Herodes den stores tempel. Det är ledd där uppe. Och en av kammarna på kvinnornas förgård var hälsokammaren. Dit gick man för att bli förklarad ren, att bli förklarad frisk. Och där nere har ni en synagoga. Och bredvid synagogan så fanns alltid en studiekammare. Vi är på synundersökning. Gå och visa er för prästerna, säger Jesus till de 10 spetälska. De gick alltså till hälsocentralen och för att förbereda ett offer för att de hade blivit friska. Och den här texten som vi har, det är som en synundersökning. Och jag vill ta er med till Johannes evangeliet och ha lite språklektion. Då förflyttar vi oss till synagogans studierum. För Johannes evangeliet är som ett skeende i sjukrummet. Det är som om Jesus kommer och berättar för patienten hur synen ska bli klar. Hur perspektivet ska öppnas. Andreas och en annan lärjunge i Johannes 1 kommer till Jesus. Och så säger de: mästare, var bor du? De är Johannes döparens lärjungar då. Och så kommer de till Jesus. Och så ställer de frågan: mästare, var bor du? Det hade ju varit enkelt för Jesus att säga Kapernaum. Men han säger inte det. Utan han säger: kom och se. Och då använder han ett grekiskt ord som heter orao i imperativ. Och det finns många ord på grekiska för se. Men han använder det här ordet
i imperativ, alltså en uppmaning att se, och betydelsen i hur de kommer att se, det är att de kommer att få visshet om var Jesus är. Alltså inte bara ett yttre seende talar ora om, utan om ett inre seende. Ah, det är så det är den där aha-upplevelsen. Och uppmaningen är alltså, följ med mig på en öppnande vandring, så kommer ni att få en klarnad syn. Och Andreas börjar med att plocka tag i sin brorsa Petrus, och sen är det Filippos, och så är det Natanael, och så börjar lärjungaskaran att samlas som vandrar med Jesus. Och vilket rum är de i? Om du tänker på Johannes evangeliet som ett fönster med två rutor, där den ena går utåt och den andra går inåt. En fönsterruta som öppnas. Och den första, det är kapitel 1-12. När alltså lärjungarna börjar vandra med Jesus. Kom, så ska ni få se, så att ni kommer att få en aha-upplevelse vad detta handlar om. Och då inramas den fönsterhalvan, de 12 första kapitlen, med ljus. Och för att vi ska se så behöver vi ljus. Och vad börjar Johannes evangeliet? Och ljuset lyser i mörkret. Och mörkret har inte fått makt därmed. I ordet var liv, och livet var människornas ljus. Alltså ordet vill ge ljus. Och så finns ljuset, så verkar Jesus genom 7 tecken. Och tecken, det är ju det som visar bortom sig själv. Efter varje tecken i Johannes evangel så kommer människor till tro. Man ser Gud i verksamhet. Men det stannar inte där. För i kapitel 12, som då är inramas, det är som ljusrummet när det liksom fönstret öppnas och ljuset från Guds närvaro går ut genom 7 tecken. Och människor, ja, Gud är ju här. Gud är ju här. Men det stannar inte där. Det är som vi kan känna när vi är på en gudstjänst, och det kanske händer under och tecken, och vi känner, Gud är där. Och det tar tag i oss. Oj, vad starkt att få uppleva Gud på det här sättet. Men det stannar inte där. Ibland låter vi det stanna där. Men det andra rummet, för det första rummet, det slutar så här i kapitel 12 om du läser. Tro på ljuset medan ni har ljuset, så att ni blir ljusets söner. Sedan lämnade han dem och var försvunnen. Alltså, första halvan i fönstret, det öppnas utåt. Guds närvaro i Jesus blir synligt. Och lärjungarna har tagit emot imperativet. Ja, men vi vandrar med, för vi vill se så vi får erfara vad det här handlar om. Och man får se Gud i verksamhet. Det händer grejer. Och man fascineras av att det händer. Men det är ett steg till. Det ska klarna en bit till. Och då kommer från kapitel 13-21. Då är det ett fönster som öppnas inåt. Det var som min andlige vägledare sa. Anders, jag tror att Gud igenom detta vill säga något på insidan i ditt liv. Bli inte för snabbt fascinerad av utsidan, utan stanna upp och tänk på insidan. Jag behövde den lärdomen, och jag behöver den lärdomen. För det är så lätt att frapperas av utsidan. Att tro att jag har det när utsidan finns där. Men insidan kommer. Och det, vad är det som inramar den halvan? Den där fönsterrutan som går inåt. Ja, det är en person. Den lärjunge som Jesus älskade.
Den personen finns bara i andra halvan av Johannesevangeliet. Dyker upp där. För har inte varit omnämnt tidigare. Hem och kolla. Nu inspirerar jag er och kolla mig. Det tycker jag är jättebra. Och då funderar man. Det är många bibelläsare som har frågat mig. Vad är betydelsen? Är det så att Jesus har favoriter? Nej, jag tror det är tvärtom. Jag tror att det är skrivet utifrån det sätt att skriva som fanns på Bibelns tid. Att man hade det som kallas för corporate personality. En person som får personera vad som gäller för en helhet. När Gud talar med Mose så talar han med hela folket. Alltså Mose är representant för hela Israel. Och vi skulle kunna ta många exempel. Och därför blir den lärjungen som Jesus älskar, han är representant för helheten av Kristi församling. Som min yngsta dotter sa när hon var liten. Jesus älskar alla människor. Men Jesus älskar bara mig. Det är rätt teologi. Det är helt rätt teologi. Alltså den kärleken är så personlig. Så den är unik. För dig. Men den är unik för den som sitter bredvid dig också. Och att få se det här. För vad händer när andra fönstret i sjukrummet, eller om vi säger så, i hälsocentralen, när Jesus vill få lärjungarna att inse vad som är viktigt på insidan, så öppnas det in. Och då är Jesus bara verksam med de som har kommit till tro i första delen av Johannes evangeliet. Han är inte verksam i offentlighet. Utan här har ni det långa avskedstalet som vi kommer att ägna tid åt när bibelskolan börjar. Kapitel 14, 15 och 16 som är det långa avskedstalet som Jesus bara håller i Johannes evangeliets berättelse. Finns inte i de andra. Men hur börjar det? För denna stund har jag kommit i världen. Och vad börjar han med? Han börjar med att tvätta lärjungarnas fötter. Jag har gett er en förebild att tjäna. Att tjäna, inte komma uppifrån. Jesus sätter på sig förklätt och tjänar underifrån. Det är så lätt när vi fastnar i det yttre. Herre, jag har gjort det här och det här och det här. Jag borde ha vissa fördelar. Nej, säger Jesus. Det är någonting som behöver ändras i ditt perspektiv på insidan. Därför att ditt hjärtas inställning ska vara att tjäna för att upprätta. Inte för att komma utifrån och visa andlig präkthet. Jag behöver ta den hemläxan ett varv till, ska jag säga. Och så kommer Johannes och Petrus i kapitel 20. Då har vi Johannes som använder synonymerna för ordet se på grekiska. Och rao har vi redan sagt, att se och inse sanningen. Det var det som var imperativet. Kom, börja vandra med mig. Så ska ni se. Och då innebär det alltså en uppmaning att se och reflektera. Och så har man fått se de sju tecknen. Och så har första fönsterhalvan stängts. Och så riktar den andra fönsterhalvan perspektivet in på lärjungarnas liv. Och kvinnorna kommer efter Jesu död. Och han ligger i graven. Och så har kvinnorna varit där. Och så kommer de till Petrus och Johannes och berättar. Graven är tom. Och Petrus och Johannes, eller den lärjunge som Jesus älskade, som är mycket troligt är Johannes. Det står aldrig, men mycket, mycket troligt. Springer dit. Och Johannes som är yngre, han springer fortare. Han kommer först fram till graven, men han går inte in. Och då funderar ju en tänkande bibelläsare, varför då? Varsågod, lite judisk bakgrund. Förmodligen var han av prästsläkt. Zebedaios var förmodligen av prästsläkt. Han var ju känd av översteprästen Johannes. Och en som var prästsläkt fick inte gå in där det fanns en död. Då blev man oren.
Så han väntar utanför och Petrus som är fiskarpöjk, han liksom är rakt in i graven när han kom. Och så in och så ser han linnebindlarna och huvudduken ligga där. Och så, oj, han är inte här. Då gick också den andra in. Och kommer liksom jag, oj, och vad står det? Och han såg Eidon. Och då står det i alltså, bestämd form. Genom den punkten så insåg han var Jesus bor någonstans. Överallt. Han är uppstånden och närvarande i nuet. Han är uppstånden och närvarande i nuet. Och det där tog Johannes till sig. Petrus, han får sin lärdom i lärosalen, i perspektivskolan, lite senare. På stranden på Genesarets sjö. Så möter han Jesus. Och Jesus frågar inte, Simon Johannes son, tror du på mig? Nej. Han frågar, Petrus Johannes son, älskar du mig? Därför att seendet syftar inte på att få grepp om vissa beteenden. Seendet handlar om att du får gå in i en relation till Jesus. Öppna upp ditt hjärta, hur tomt det än är. För den som är helt utarmad i sin ande, den hör Guds gemenskapen till. Så öppna i frimodighet upp ditt hjärta, hur tomt det än är. För då kan du få, om det står i Ordspråksboken, när stormen kommer, som vi sjöng om. Ordspråksboken 10, när stormen kommer så står den som har fått en evig grund. Men den står inte som bygger på de yttre sakerna. Men att öppna sitt hjärta och möta Guds välsignelse, hur han faller på knä för att betjäna dig och mig. Och det är unikt. När Jesus talar med Petrus sen, så är ju Petrus det där som är så vanligt för dig och mig. Men mina vänner här, hur går det för dem? De som har de här andliga företrädena och nu, och så jämför vi oss. Och Petrus han liksom, hur går det då för han? Så pekar han på den lärjunge som Jesus älskade. Då är Jesus skarp. Och här avslutas dagens lektion. Både i synundersökningen och i språket. Vad rör det dig? Du ska följa mig. Johannes skriver sitt brev. Och så berättar han om det här. Som Johannes evangeliet talar om. Det som var i begynnelsen, det vi har hört, det vi har sett. Hurra! Men då lägger han till ett ord efter att han har stått vid graven. Och fått inse sanningen att Jesus är uppstånden. Då lägger han till ett ord i första Johannes brev. Theomai. Vad vi har skådat. Alltså, vi har inte bara sett innehållet, innebörden i detta. Att Gud har gett vårt hjärta en livsgrund som håller i evighet. Och hur den stormar så kommer den att hålla. Vad som än sker eller inte sker yttre sett. Så håller grunden. Och tänk på vad Markus säger i sitt 16 kapitel. Dessa tecken ska följa dem som tror. Det står inte. De som tror ska följa dessa tecken. Men väldigt ofta har vi i Kristi församling blivit ledda fel. För hur många gånger har inte ledare i karismatiska sammanhang där det händer mycket.
blivit rätt avslöjade och det har sjunkit ihop. Därför att insidan var inte ren. Det fanns dolda motiv. Och många av våra dolda motiv som både du och jag behöver rannsaka oss för i Guds skola. Det är pengar, sex och makt. De kommer vi aldrig ifrån, de frestelserna. Och makten och pengarna behöver vi nog tala lite extra om. Sex talar vi kanske mer om. Men slå upp ordet girighet så ska du få se. En utsida som Gud pekar på. Och det går inte att gömma den bakom andra saker. För Gud ser hjärtat. Det rena hjärtat. Och det rena hjärtat, det går att översätta. Ett hjärta utan dolda motiv. Och Johannes säger, vad vi har sett, insett sanningen i, det har vi skådat, se om mig. Alltså, vi har sett att det är en innebörd som gäller mitt liv som jag ska ta på. Vad vi har tagit, vad våra händer har tagit på. Alltså, det har blivit konkret för Johannes. Det är det som är vårt ärende. Och så kommer det, livets ord. När vi får vara med om under och tecken. När vi får vara med om profetiska tilltal. Tack och lov så låter oss Gud göra detta från och till i våra liv. Det ska vi tacka Gud för. Men detta är till för att vi ska gripa tryggheten hos Gud i det normala livet. För det är där han har kallat oss att leva. För han har skapat den här världen och han finns i den här världen. Och han vill att du och jag ska betjäna varandra som medmänniskor och andra i den här världen. Amen. Herre, vi tackar dig. Att vi får öppna våra hjärtan till dig. Och låt oss lik lärjungarna få gå i synundersökning hos dig. Låt oss inse betydelsen i orau. Att få skåda så att vi inser sanningen. För insidan i våra liv. Och jag ber dig att du konkret ska klä av oss. Om vi lik dessa människor har lagt tryggheten i utsidan och det som syns. Låt oss få börja att vandra utifrån insidan med dig. Så att det som finns på insidan får bli synligt på utsidan. En frukt som håller. Helige Ande, kom och verka i våra liv.